Har man en högskola, då är det ju viktigt att man kan forska vid högskolan. Att det finns möjligheter att doktorera och bli professor. Och så har det blivit vid högskolan Trollhättan Uddevalla. De har sina första doktorandstudenter. Och en av dem är du, Liselott. Mm. Den första. Ja, en av de första. Mm. Och jag sa förut att ingen i din släkt ens har gått i gymnasiet. Det stämmer. Nej, det stämmer. Hur kommer före det? Mig. Ja, berätta om din bakgrund. Jag är uppvuxen i Lödöse, en bit ifrån 3 mil söder om Trollhättan. Jag började på gymnasiet i Trollhättan. Typiskt arbetarhem, eller? Ja, pappa är elektriker och mamma har varit hemmafru hela tiden. Och syskon? Ja, fyra stycken är vi. Tre yngre syskon har jag. Och jag började i Trollhättan på teknisk utbildning där, på Nils Erikssonskolan. Och... ja, det var väl slumpen som gjorde att jag började läsa just på den utbildningen. Och då tänkte du när du började där att det här klarar jag aldrig. Nej, man har ju hört att det är så svårt. Det är så svårt och det kommer inte gå bra. Nej, precis. Ja. Så att det trodde jag väl egentligen inte, men det gick bra. Det gick bra. Det är inte så svårt som man tror. Nej. Och det var då de sa att det är bra med tjejer in på tekniska yrken och tekniska sådär. Precis, och det är det ju fortfarande. Sen, efter det, ja, då blev det högskolan. Ja, och det var ju mina kompisar då som började prata om högskola och så vidare. Och ja, tänkte jag får välja med att söka, för man känner ju sig inte färdig efter 3 år på gymnasiet. Och jag sökte och kom in i högskolan Gävle-Sandviken, uppe i Sandviken. Och då tänkte du att här blir jag någon vecka eller två, sen får jag väl åka hem igen, för det blir väl för svårt för mig. Precis, och det var det inte, utan det var väldigt inte. Skoj, väldigt roligt. Bästa 3 åren i mitt liv faktiskt. Och när någonting är roligt så är det ju enkelt. Så att det var väldigt enkelt faktiskt. Och sen har du bara fortsatt och nu är du alltså doktorand, vilket betyder att du har en professor uppe i Umeå som är din Luleå som är din handledare nu i de här forskarstudierna, som man kan kalla det för. Och vad är det då du håller på att forska i? Inom kvalitetsteknik. Och det finns bara 2 professorer i Sverige än så länge inom kvalitet, så därför är det Luleå. Annars vore väl det naturliga Chalmers kanske. Men... du är ingenjör från början, men det handlar mycket om egentligen om hur människorna finns i tekniken. Kvalitet är ju människors attityder och förmåga att prata med varandra. Mycket kommunikation, psykologi, beteende, pedagogik. Är du förvånad över att du själv är doktorand? Ja. Det är jag. Det är slumpen som har gjort det och tillfällen och självklart att man har styrt det lite grann. Man har ju märkt att man klarar av att studera och så vidare. Så det är slumpen, men det är roligt att det har gått så bra. Och bredvid dig står en doktorand till, Alice. Är du förvånad över att du är doktorand eller har gjort en doktorsavhandling? Ja, det kan jag nog säga att jag är förvånad över. För att det finns ju ingen i min släkt heller som har gått studievägen, den teoretiska studievägen ska jag säga. Och du blev klar när du var 70? Jag var klar med min disputation, som man kallar det då, när man ska försvara en doktorsavhandling. Ja. Då låter det som om du har tagit väldigt god tid på dig. Men just det har jag gjort. Ja, men de riktigt teoretiska studierna, de satte du fort med egentligen när du blev pensionär, eller? På riktigt allvar så blev det då. Du har ett helt liv bakom dig egentligen som missionär. Det är väl din grundroll, sjuksköterska, barnmorska, Afrika. Varför blev det så? Ja, det är svårt att säga varför egentligen. Det finns många orsaker, tror jag. Men det fanns en inre övertygelse, en kallelse skulle jag vilja säga det, som hade med min kristna tro att göra, som var bakgrund. Och sen har det skett utveckling undan för undan. Och så har du då åkt till Zaire, åkt hem till Sverige, varit i Zaire, utbildat dig vidare, blivit vårdlärare och fortsatt och fortsatt. Pendlat skulle jag vilja säga mellan Sverige och Afrika. Vi ska återkomma lite grann till det här om själva din doktorsavhandling, vad den egentligen handlar om. För det handlar mycket om tradition. Om tradition. Och om traditionens grepp går att bryta. Tycker du att du har brutit en linje i din släkt och i ditt, därifrån du kommer? Det har jag gjort på olika sammanhang. Dels genom att jag började med studier, inte på realskola eller gymnasium, utan på Hermods korrespondensinstitut. Efter folkskola, som då blev 7 år. Och sedan att överhuvudtaget tänka på att bli missionär.
Bara det var det ju något var helt något, nytt. Något helt annat. Och även om jag har brutit traditioner så var jag inte medveten om att det var traditioner jag bröt, tror jag. Utan det har du förstått senare. Det har jag förstått senare. Vi har pratat med några ungdomar på Utsikten som gymnasieskola i Ed om det här med traditionens grepp. Jag skulle vilja bli fiskeguide eller reseledare. Skulle jag bli, för fisket sitter i eftersom min pappa är yrkesfiskare. Och du kommer från Skaftö. Finns det jobb där? Ja, det finns väl en del jobb. Det är ganska dåligt nu, men vi har det väl bra så sett. Kommer du att försöka stanna kvar på Skaftö? Det är frågan om. Jag skulle vilja dra mig längre upp i Norrland, för där är ju mycket sjöar och så för insjöfiske. Och annars finns det ju havsfiske hos pappa då, som jobb. Jag tänkte bli guide, eventuellt. Men då tänkte jag inte vara inom Sverige, utan då tänkte jag plugga språk så jag kommer utomlands och vara guide. Du kommer från Henån. Hur lätt är det att få jobb där? Inte lätt alls. Det är lika mycket arbetslöshet där som någon annanstans. Hur känns det? Inte bra alls. Det är väl tyvärr så att flera av de som har utbildat sig flyr till andra orter. Har du några idéer om hur man skulle kunna göra för att bo kvar på hemorten efter att man har utbildat sig? Man kan väl starta ett eget litet företag eller något. Bygga ut mer turismen. Bygga ut mer så att man har mer att göra. Mer aktivitet och sånt i byn kanske. Jag vet. Kan man vara professor och bo i Dalsland? Professor? Ja, kan man väl. Det kan man nog säkert. Mm. Och professorer har vi här i studion idag, en som bor i Dalsland. Vi ska börja prata med dig, Roy. Du har också brutit traditionens grepp. Du var inte tänkt från början hemma hos dig att du skulle... Hur många ämnen var du läste på universitetet? Ja, det är nog en 13 stycken som jag har betyg i. Ja. Det är ganska många. Det är många, ja. Vad för slags ämnen var det? Ja, det är såväl humanistiska som till och med konstnärliga ämnen och naturvetenskap. Du bara läste och läste? Ja, bara läste och läste. Du kommer från ett arbetarhem du också? Ja, egentligen gör jag det, ja. För mina föräldrar hade ju bara 6 år i folkskolan, bägge två. Och jag hade ju turen att vara född i en storstad. Jag tror att det underlättar väldigt. Ja. Mm. Och då bara läste du? Och då bara man läste, visst. Ja. Hur liksom finansierar du alla studierna? Ja, jag behövde inte ta mycket studielån. Och jag arbetade bland annat som flygplatsvakt på Torslanda på helger och... bankstädningen på SI och sådär. Så det gick ihop fint. Idag arbetar du på Dalslands folkhögskola som den heter i Färgelanda. Och det här med att det finns traditioner som gör att man stannar kvar i sin egen miljö och att det är svårt att bryta dem. Håller du med om att det är på det sättet? Ja, det är väldigt svårt. Och jag undrar själv om jag har bott i Färgelanda om jag överhuvudtaget har läst. Det är en fördel att bo i en storstad. Det är det? Ja, det är lätt att man fastnar där i motorer och fotboll, vet du. Sen kommer man inte längre. Sen kommer man inte längre. Sen bor man hemma hos mamma. Ja. Professor i Dalsland, ja. Kan man kalla dig för en professor i Dalsland? Har du flyttat upp till Steneby, alltså? Bor du där? Ja, jag bor där. Jag har bott där i många år i Dalsland. Du har bott där, ja. Så du är en sann professor i Dalsland nu? Ja, jag kallas professor och jag bor i Dalsland. Men jag är alltså egentligen formellt anställd av Göteborgs universitet eftersom vi inte har någon högskola i Dalsland ännu. Mm. Men jag arbetar alltså med riktning mot Stenbyskolan och HDK Göteborg. Mm. Och du är professor i någonting som inte alls är samma sak som Liselott till exempel, där hårdvaran med teknik och ingenjör och sånt, eller humaniora där man normalt kanske tänker sig att professorer finns, utan du är smed. Ja, det heter ju så, det är konstsmide, det är ett konsthantverk vi sysslar med, så att det har ju både, det jag tycker är väldigt intressant, det har ju både en teknisk sida och en humanistisk sida, konstnärlig sida. Och här, det här med att det finns professorer i de fria yrkena, så har det varit länge? Så har det varit ganska länge. Konstfack Stockholm har ju många professorer. Är det inte svårare att avgöra om man, så att säga, det här med gränsdragningar? Hur sätter man betyg på ditt konstsmide till exempel?
Ja, det, vi har ju inte några sådana fasta. Det är ju lättare att sätta betyg på matte. Precis. Och sådana saker. Ja. Det finns fasta regler. Ja. Men det här handlar ju mera om en sorts humanistisk inriktning. Det är väldigt svårt att sätta betyg på människor också. Va? Mm. Så att det här ligger lite åt... Vad tror du då är att det betyder att det finns en professor på Stenebyskolan och att Stenebyskolan försöker bli en högskola? Vad betyder det för Dalsland? Det kan nog betyda en hel del. Du vet, vi har ju Bengtsfors nu. Du kommer visa två professorer, men det finns ju flera. Ja. Vi har ju Arne Torger också, som professor i Würzburg. Och att han är det betyder mycket för musiklivet i Bengtsfors, tror jag. Mm. Det har blivit en förebild där. Vad tror du att det betyder för Dalsland att Steneby nu så att säga siktar högre och högre? Det är klart att det kommer betyda ganska mycket för bygden, det tror jag. Skolan blir ju känd och har ju blivit känd utanför för landskapets gränser. Och det har den väl kanske alltid varit egentligen mera känd utanför än innanför landskapets gränser. Men framförallt så tycker jag det är väldigt roligt att eleverna som går på Stenebyskolan får den status som de förtjänar. För de är väldigt duktiga. Det är en bra utbildning. Och det är viktigt att den fungerar ju som den fungerar ju som en sorts katalysator i samhället, skolan där. Tillför säkert väldigt mycket. I somras så sände vi direkt ifrån Baldersnäs och då hade jag de konstprofessorerna Georg Suttner och Arne Isaksson med i studion, i det sommarstudion. Så att jag lämnar över dit. Nu har jag gått tillbaka hit till målarna. De har kommit en bit på väg. Har du gjort några framsteg, tycker du, Georg? Nej, jag har gjort några misstag som jag håller på att ändra. Det är så man helt enkelt gör, man bara suddar bort när man inte är nöjd. Jag kan ta bort alltihop det här, som tur är. Där är ju oljan bra att jobba med. Varför var du inte nöjd? Nej, den här formen som hade gjort här, den kvävde liksom det här rummet som jag sysslar med här. Jag tycker att just nu, va, så tycker jag att den har någonting i sig som skiss. Så den kan jag ha som en slags utgångspunkt. Så nu jobbar jag vidare. Framförallt med utgångspunkt från den, och då försöker jag arrangera resten på bilden här så att den på något vis hela tiden förhöjer uttrycket hos det här. Som jag tycker jag får tag i någonting där. Det är inte säkert att det blir så. Men... Alla de här färgerna som du har nu, är det färger som du har sett ikväll eller är det färger som du har inne i ditt seende för att du har sett Laxsjön många gånger tidigare? Det är både och. Jag tittar där. Här är det ju själva motivet här avviker ju från det jag ser, för det är mycket mer träd här och buskar. Men jag känner ju Laxsjön så väl så jag vet att den är långsträckt, och det tyckte jag ville ha fram. Att den liksom breder ut sig på längden. Vi ska se hur det går för Arne, om han har avancerat någonting i hand då. Har du gjort det? Tycker du att du har gjort några framsteg? Jag talar om att han gjort några misstag, och det är ju som sagt lätt att göra i olja, för det går att byta. Det är värre i akvarell. Å andra sidan kan jag glädja mig åt att det där med det vita i Laxsjön som vi pratade om, det har faktiskt ökat lite, tycker jag, i intensitet nu. Och vad beror det på? Jo, det beror på då att det har kommit både blåa och gula färger till. Och då ökar gulheten och blåheten ljusstrålningen, och då blir vitheten så att säga sommaraktig på sitt sätt. Och sen att du har vågat ha på lite blått, lite ljusblått vatten i det vita, då framträder vitheten ännu mer. Ja, därför att annars skulle det förblivit snö, som jag sa, eller tomt papper. Och det är två saker, det inte får vara någon där utav det i det här fallet. Men det vet man ju inte, för att det är efter månader så ser man hur det går. Men här är det fascinerande när man jämför era bägge målningar, att ni har ju, färgerna är inte alls de samma, ni ser helt olika färger. Du har till exempel inget lila i din som Georg har. Vad beror det på? Ja, då är det ju så att alla färger som finns på våra två målningar här, de finns också i motivet och i verkligheten. Men vi tar till oss olika delar. Man gör alltid ett slags subjektivt urval, ofta omedvetet. Tack och lov för det, alla får välja själva. Så att det är så att två bilder kan vara mycket olika varandra. För den skull är ingen av dem fel eller osann. Och det är det som skiljer då en målning från ett rent avbildande, den fotografiska avbildningen med pensel.
Ja, det är så att även om man försöker avbilda precis som man ser det, så gör man subjektiva urval utan att vara medveten om det. Men det är klart att den utövande konstnären tar mer och mer hänsyn till de färger som man själv arbetar med. Så till slut går det därhen att man söker motiv till de färger man tycker om och handskas med, och inte tvärtom. Ja. Så man har sina favoritfärger och så, ja, letar man efter motiven. Till det. Ja, ja. Det ligger mycket. Nu är det så att ni är bägge två konstprofessorer, och Dalsland är ju egentligen ett ganska litet landskap. Det är väl inte alla landskap som är förunnat att ha två professorer? Ja, vi är faktiskt tre inom konsten i Bengtsfors kommun, för vi har Arne Torger inom musikens område. Och det är ju så att Dalsland har gammal målartradition sedan århundraden. Så att den dalsländska målarkonsten ligger nog djupt i folksjälen i det här landskapet, tror vi. Hur länge har du och Georg målat tillsammans och känt varandra? Ja, vi har känt varandra över 50 år, men vi har haft formellt samarbete inom konstnärsutbildningen i Sverige i 48 år. Vi började ju som studerande. Mm. Jag undrar, finns det en speciellt bra miljö och grogrund i Dalsland, vad säger ni? Ja, det är tveksamt. Det är tveksamt? Ja, jag är lite tveksam där. För att det här finns nog fortfarande attityder som gör att det är svårt att slå igenom. Mm. Mycket av jantelag, att du ska inte... Ja, visst, då vet du, vad ska du komma här och tala om detta? För jag gör på mitt vis och du gör på ditt vis. Så det här som Georg och Arne pratar om, att de har slagit sig fram på det sättet, det är någonting unikt istället. Det är inte så att det här är en självklarhet i landskapet. Vad gäller vad det är, så tror jag att det finns ju, som Arne säger här, en tradition, en stark tradition. Men de som lyckas riktigt bra, det är ju de som åker därifrån och kommer tillbaka, eller som har kvar sina rötter, men ja, som visst utbildar sig på andra ställen och gör erfarenheter på andra håll. Va? Och där kan man säga om bägge era skolor, att många av de som går på skolan här, det är inte bygdens barn, utan ni har någon på Stenby som kommer från Japan. Ja, det har vi på smidigt för tillfället. Ja. Och vi har också utbyte med andra skolor i England till exempel. Och så att dalslänningarna är ju i minoritet på skolan. Och samma sak i Färgelanda, är det? Nej, vi rekryterar väldigt mycket från Färgelanda för närvarande. Men det är ju arbetslösheten som spelar en roll där. Annars är Trestad ett mycket stor del av vårt upptagningsområde. Mm. Och det här att om man ser på Stenby till exempel, i Stenby tror du mer känt utanför landskapet än i landskapet? Alltså utanför regionen? Det tror jag, det är jag ganska övertygad om att det är. Men sen beror det ju alltid på vem man frågar, vilka intresse personerna har. Men de som är orienterade i konsthantverksfrågor känner till Stenby idag ute i landet. Hur gör man då för att bryta traditionens grepp? Vad gäller konstundervisning, så är det själva kärnfrågan, kan man säga där. Det är för att det är till stor del en nedbrytande verksamhet. Man måste försöka att bryta det konventionella seendet, va? För att komma fram till ett eget synsätt. Och, så att i stora delar är det en destruktiv verksamhet vi sysslar med. Mm. Ja. Och folkhögskolans hela väsen handlar väl egentligen om att bryta traditionens grepp? Ja, det är ju detta. Och vi har ju riktat oss mot lågutbildade och landsortsbefolkningen i all tid. Mm. Så vi har de svårigheterna också. Mm. Och skulle jag börja med konst eller någonting, konst, vad det är för någonting, det var det sämsta jag har hört, så sticker halva gänget. Mm. Men så efter ett tag kanske hon kommer tillbaka. Att våga. Då tycker man det var roligt. Det handlar om lite grann det här med att våga öppna ögonen, tror jag lite. Alice, det här, doktorsavhandlingen i sig, den handlar ju lite grann om kvinnans ställning och just traditionen. Mm. Det fundamentalistiska, alltså om man översätter det med bokstavstroendet till exempel, då i nu en kristen församling, säger det, där det höll nere kvinnan. Det är det handlar om, eller? Ja, den handlar om hur man kan se att Bibeln och traditionen samverkar i en viss människosyn, speciellt då kvinnosyn, i den systerkyrka där jag har arbetat. Mm. Och ursprunget var att jag efter en gudstjänst gick runt och hälsade på folket utanför, som man brukade göra, och en kvinna inte ville ta mig i hand och hälsa. Och det hade jag aldrig mött under mina 9-10 år tidigare. Så jag började ju fråga då lite grann vad det handlade om. Frågade henne först. Mm. Och då så gjorde en sån där avvärjande rörelse som de gör och bad om ursäkt. Och sa att det är som vi kvinnor, sa hon. Hon hade sin menstruation
Och därför skulle hon inte röra vid mig. Hon var nämligen oren, ansåg hon. Och det där hade jag inte stött på. Jag visste att sånt fanns tidigare. Men jag hade inte stött på det själv. Trots att jag hade undervisat barnmorskelever både manliga och kvinnliga. Aldrig någon fråga om kvinnans orenhet. Så jag började då fråga, inte för att forska i det, utan av eget intresse. Och för att kunna se varifrån det kom. Och då visar det sig att då kan man alltså härleda det tillbaka, ja, till vissa ställen i Bibeln. Så småningom, ja, så fick jag kontakt med en kvinna som sa, men det kan jag tala om för dig. Mm. För det står i Markus evangeliet, och så talar hon om vad det står. Att när kvinnan som hade haft blödningar i många år rörde vid Jesus, då kände han att kraft utgick ifrån honom. Och då hakar man på detta och den gamla folktron då om livskraften som finns i alla. Livskraften som kan förminskas och förmeras. Och så menar man då att genom att hon hade blödningar så tog hon kraften ifrån Jesus. Han förlorade sin kraft. Vad kan man lära av det här då? Kan man lära att man kan hitta i alla kulturer, i alla religioner, kan man hitta sånt som gör att det binder oss människor eller befriar oss människor? Är det en översättning, tycker du? Ja, och man kan ju framförallt lära sig att ha både ögon och öron öppna när man kommer i en ny tradition. Och det betyder ju då också att då kan traditionens grepp vara mycket, mycket svår att bryta, för det kan vara sånt här osynligt som man inte är medveten om. Det kan det vara. Och sen kan det ju vara sånt som kommer tillbaka, som har varit borta ett tag. Mm. Det hade varit borta, det var därför jag inte hade märkt det. Mm. Vad säger du om det här, Liselott? Ja, det låter intressant, men det är ju inte alls vad jag sysslar med. Men det är intressant också. Mm. Du sysslar med någonting som handlar om kvalitetsutveckling. Mm. Men det handlar om apparater egentligen, maskiner. Ja, det är ju i botten så hamnar ju kvalitetsutvecklingen i ett tekniskt perspektiv och ingenjörsperspektiv och mycket maskiner och mycket verkstadsindustri och så vidare. Men egentligen handlar det om attityder i människorna och deras sätt att tänka och deras sätt att vara till maskiner och till varandra, till tekniken. Turismlinjen i Ed, där när de startade den så kom det väldigt många fler sökande än man hade trott. 200 någonting till 40 platser. Man är tvungen att bygga om skolan. Och många har flyttat hemifrån, inte så många därifrån som har sökt till den här utbildningen. De får bo på internat och under 3 år utbilda sig till guider och reseledare. Jag tycker att naturen och miljön och friskvård så är väldigt viktigt för framtiden, och det verkar väldigt roligt att vara ledare för grupper med människor. Så jag tror det passar mig ganska bra. Hur ska man vara som person för att klara av ett sånt jobb i framtiden som du tänker satsa på? Det är väldigt mycket ledarskap, att man ska kunna leda grupper då. Det är väl det som är det viktigaste, sen så att man ska kunna tala så. Drömmen är väl att få vara i typ Alpen och guida skidturister eller något sånt. Det här är en ganska så unik utbildning. Vad är det som är så speciellt med den? Det är den enda som finns i Sverige som är specialinriktad på turismutbildning. Och ja, i naturen och turistguider och sånt. Och så är det utbyte med Tyskland. Så vi ska få fara till Tyskland i 2 eller 3 veckor i 3:e året och praktisera. Ska vi fara hem till hemkommunen och praktisera och sånt också. Det är inte som en vanlig skola, det händer lite mer grejer. Och det är bra linjer med, så det är bra för framtiden typ. Varför är det här bra för framtiden? Nej, för det håller ju på att utvecklas med turismen i Sverige. Det blir mer och mer typ. Så det blir väl mycket jobb av det längre fram. Jag tycker om språk och jag tycker om att vara ute i naturen. Så vill jag bli reseledare och så. Så jag tänkte mest på turism.
Varför vill du bli reseledare? Jag tycker om att resa. Och så, ja, kul att prata med alla människor och ja, öva engelska. Ja, det är kul att resa. Många av eleverna kommer långväga ifrån. Vissa har flyttat från Umeå i Norrland till Ed i Dalsland för att få gå den här utbildningen. Det är väl en bit, men jag har släkt och massa kompisar och sånt här. Så det går alldeles bra. Klarar mig utmärkt. Det trivs jättefint här uppe på skolan. Saknar du Umeå, eller Ume som det heter? Nej då, inte så här överdrivet mycket. Det är väl, ja, syrran va. Syrran lite grann. Och så några kompisar. Och mamma och pappa förstås. Man blir en sammansvetsad grupp som kanske blir vänner för hela livet. Sen om de skiljer sig ut och jobbar i olika delar av landet eller världen, så kommer den här kamratskapen att finnas kvar som ett betydelsefullt inslag resten av livet, det tror vi. Eftersom det här är en gymnasieutbildning, så är många av de här eleverna ganska så unga nu när de flyttar hemifrån för kanske första gången i sitt liv. Tror du inte att det känns lite jobbigt för dem ibland? Jo, helt naturligt gör det det. Och det är för det som vi gör lite extra elevvårdande insatser för dem. Vi har haft och har en del av vår personal som finns till hands på kvällarna, på helgerna. En stor del av undervisningen sker utomhus och det här området kallas kort och gott för uteklassrummet. Det här är alltså ett område här då mitt ute i skogen med orörd natur, och här ute kommer då våra elever att träna på friluftsliv med mindre och större grupper dock, på ett naturligt sätt istället för att sitta in i ett vanligt traditionellt klassrum. Vad har de för nytta av det i framtiden? Ja, det här med ekoturism, det betyder ju att man tar var på de lokala möjligheter som finns på varje liten ort. Och en av de bitarna som kommer att användas i framtiden, det är ju att turisterna vill gå turer ute i skogen under en ledare. Kommer de här eleverna ha chans att få jobb direkt efter utbildningen? Det är både och. Det finns ju inga garantier idag när man går en utbildning, men det är ju ett av de säkrare utbildningarna. Nej, några garantier, det lär man väl inte kunna få om att man ska få ett arbete nästan vad man än utbildar sig till. Och inte heller att man ska ha samma arbete hela livet, eller vad säger du, Roy? Nej, men de här ungdomarna, de har ju börjat på god väg, de har flyttat. De kommer från hemorten och läser i Ed. Det är ett framsteg. Mm. Det är så att jag vill ju inte se Dalsland som en avfolkningsbygd, men det är ju ett problem. För vad ska de göra? Om du går en bra utbildning, finns det arbete i Dalsland? Det här med att flytta, är det viktigt? Ja, varför poängterar du det? Jo, tyvärr tror jag att det är så. Annars, jag betonar detta, jag vill att de ska vara kvar i Dalsland, men det måste ju finnas meningsfullt arbete. Och många turistguider här, det har vi gott om. Men vi ser ju att de här ungdomarna är ju medvetna. De vill arbeta där och de har lite olika idéer. Men kvar i Dalsland blir de inte. Kan man tänka sig att man ger sig iväg för en utbildning någon annanstans och sen så kommer tillbaka? Nej, det kan man inte. Man gör inte det? Nej, Dalslänningarna gör inte det? Jag tror inte, för det finns inte arbete. Kommer i framtiden de flesta jobben i Dalsland handla om turism och kultur och konsthantverk och sådana saker? Ja, tyvärr. Du tror att det är så? Ja, jag ser ju ändå industrin som en basverksamhet och jag hoppas att industrin håller ut i Dalsland. Men ja, det är riskfyllt för Dalsland. Vi är beroende av bilindustrin i mycket hög grad, som du vet. Mm. Håller du med om den här analysen, Hasse? Ja, jag tror att det är väldigt viktigt att man flyttar på sig, men man kan nog mycket väl komma tillbaka sen. Och vad gäller konstnärliga yrken, så ligger det lite annorlunda till, för det är framförallt enmansföretag. Och konsten ger faktiskt väldigt många arbetstillfällen redan nu. Jag tror på Österlen i Skåne är det den största näringen för tillfället.
att det tänker man kanske inte på. Men nej, det gör man nej, inte. Men det är ganska stort och vi har ju faktiskt ganska många som har kommit utifrån och gått på Stenbyskolan och stannat i Dalsland. Så att det kommer folk den vägen också. Det är inte bara utflyttning. Jag tänker lite grann på den här japanskan, var den flickan? Ja, japanskan ja. Som nu går på Stenbyskolan, att när hon kommer hem, om hon kommer hem till Japan, så säger hon det att jag har utbildat mig på en skola i Dalsland i Sverige. Och det måste ju vara oerhört exotiskt och det kanske verkar väldigt märkvärdigt för att hon, när hon åker tillbaka dit. Så det kanske är märkvärdigare för henne i Japan än vad det är för en person från Bengtsfors. Säkert, det är klart att det blir exotiskt om man åker till Japan och talar om att man går på studier. Men vad det framförallt handlar om, det är väl att hon då kan visa att hon har fått en bra utbildning. Det är ju det som är det viktiga för våran del. Mm. Det tror jag att hon har också. När vi håller oss till konstnärliga utbildningar så måste du komma ihåg Bengtsfors till exempel och musikens betydelse där. De har befolkat varenda musikskola och musikhögskola i Sverige. Och det har ju befrämjat musiklivet, men de flesta arbetar på annat håll. Men de kommer hem och spelar på nyårsfester och sånt där. Det här med traditionen, vi påstår ju här att på något sätt att det finns en tradition som gör att man stannar kvar, att man inte söker sig till exempel högre utbildningar. Och ni håller med om att det är på det sättet. Varför tror ni att det är så? Bruksorter. Det verkar som om det bruksorter är speciellt hårt drabbade av den passiviteten. Faktiskt, som finns det. Ja, det är bruksortssyndromet där. Vet du. Mm. Man ska stanna kvar. Ja, och man ska inte göra sig märkvärdig. Inte. Finns det med i det? Ja, det gör det. Ja. Du gör på ditt vis, jag gör på mitt. Ja. Mm. Ja, det känner jag igen från min egen uppväxt. Detta, att man ska inte vara konstig, märkvärdig. Nej. Nej. Och du vet, han blev professor för han dög ju inte till att vara dräng. Och hur bryter vi då detta? Där har du problemet. Där har vi problemet. Ja, det handlar om att våga ge sig iväg. Det handlar om att titta upp och se om det finns något. Jag ska fråga flickorna om en liten stund här borta om de har något svar på frågan. Men först så tänkte jag att jag ska prata med Cecilia som jag tror finns på torget i Ed i högskolans husvagn. Hallå, hallå. Hallå. Hej. Hej. Ni har ställt upp er på torget i Ed den här lördagen. Ja, det har vi gjort. Men inte ensamma i Ed? Nej, vi är inte ensamma. Här är marknad, så här är massor med folk. Har du någon aning om hur mycket folk som ska komma dit under helgen? Ja, cirka 15 000 räknar man med. Åh, kära någon. Ja. Ja, märks då redan nu att det är mycket folk? Ja, det gör det. Det kommer folk förbi här hela tiden. Mm. Och ni är med, ni står mitt bland alla stånden? Ja, vi står lite avsides i och för sig, men vi står på en gata där det finns stånd också, så att här är en ström oavbrutet. Och sen så har ni satt ut bord och stolar och sådär ja. Så folk kan komma fram till er? Ja, det har vi gjort och alla våra kataloger har vi gjort. Har vi lagt ut här också så att vi får förfrågningar också och folk kommer och plockar material. Är det vackert väder? Ja, det är mulet men det regnar inte. Nej, det är ju alltid något. Men det är vackert, ja. Vackert ut i alla fall. Ja, mycket fint. Ja. Har du fått några speciella frågor? Ja, folk undrar mycket över distansutbildningar. De frågar efter distansutbildningar i språk till exempel och även grundskollärarutbildningar från förskollärare till grundskollärare på distans också. Det är samma sak som förra veckan i Strömstad. Många människor vill stanna kvar på orten och vill ha lärcentra i sitt eget område. Ja, precis. I smågrupper då, eller i grupper om 10 eller någonting sånt där. Man vill kunna läsa utan att behöva flytta på sig dagligen. Mm. Då så hoppas ni får en trevlig dag. Ja, tack. Hej då. Hej då. Mm. Liselott, vad har studierna gett dig? Mycket. Jag fick ju chansen att flytta hemifrån. Och det är ju ett av de positiva sakerna. Inte det att jag inte trivdes hemma, utan det att man får chansen att komma iväg och se och träffa nya människor. Och för min del var det att jag flyttade 50 mil hemifrån. Och mycket bra med kårliv och annat då som var positivt. Och jag tycker att man ska inte vara rädd för det som ung idag att flytta. För man kan ju komma tillbaka och det har jag ju gjort. Mm. Är det många som är rädda för att flytta tror du? Ja, jag tror det. Och på högskolan i Trollhättan-Uddevalla har vi ju väldigt regional antagning. Och
Ja, det blir lite annan stämning när det är regionalt. Kan du känna dig som en förebild? Jag har fått en fråga förut och har tänkt mycket på det. Och först så slår man ju ifrån sig då. Men jag tycker att det vore roligt om jag vore det. Just det här att våga kanske ta steget och försöka. För att man kan aldrig lyckas om man inte försöker. Och när man väl har försökt så visar det sig att det är inte så svårt som man tror. Går kunskapstörsten någonsin över, Alice? Du är väl rätt person att fråga om det? Så länge man är frisk så tror jag inte att den gör det. Den ger mer smak. Mm. Vad är det, tror du, som har drivit dig hela tiden till att fortsätta och utbilda dig? För det har du ju gjort precis hela livet. Mm. Jag tror det är just detta mer smaken. Ju mer man vet, ju mer vill man veta. Och ju mer ser man att man inte vet så mycket, egentligen. Det här med okunnighet och fördomar säger man ju ofta att det hör ihop. Mm. Håller du med om det? Det håller jag med om, och det har jag ju sett under mitt arbete där ute i Afrika då. Speciellt när jag har hållit på med min forskning där. Och det sägs ju där ute också från de som står i ledningen att det är kunskapen som är så viktig att medvetandegöra människor om deras situation. Och därför i sådana sammanhang så är just det alfabetiseringsprojekt som är på gång så oerhört viktigt. Att människor får lära sig att läsa, skriva, så att de kan ta till sig det som finns i litteratur. Så okunnighet, det kan alltså både förtrycka, man kan förtrycka andra människor med okunnighet, men man kan väl också förtrycka sig själv? Ja, det är ju det man gör genom att man inte tar vara på de möjligheter man har att, skulle nästan säga, förmera sig själv genom studier. Att ta vara på sina möjligheter. Att hitta allt det som finns inom en. Man kan göra många resor, det har jag gjort då, till Afrika. Inte så många turistresor, men arbetsresor. Men någon har sagt att den längsta resan, det är resan till det inre. Att lära känna sig själv. Blir du inte lite avundsjuk på hennes liv? Jo, absolut. Och det är ju det som jag också tycker, att man lär sig varje dag. Och ju mer man lär sig och ju mer man tittar på andra områden, desto mer vill man lära sig om andra områden. Och som ingenjör är det oerhört positivt att lära sig lite psykologi och beteendevetenskap och sådana saker. För att det är väldigt mycket med det att göra när man är och ingenjör. Och där handlar det också om, när vi går tillbaka till din kvalitetskontroll, där en person står vid sin maskin och ska ta ansvar för maskinen. Även där med kunskap så kan det bli en trygghet och en frigörelse, eller? Ja, precis. Det är det handlar om. Ju mer den här människan känner att han behärskar sin maskin och sin utrustning, desto bättre kan han ju, eller hon, göra. Herren här bredvid passade över slutfrågan till er. Ska du ta den, Liselott? Vad gör man för att bryta traditionens grepp? Jag tror inte det är något medvetet som man gör. Utan jag tror att det är söka efter kunskap och att man upptäcker hur roligt det är att lära sig hela tiden, och man upptäcker att det är inte svårt, utan det är bara roligt att lära sig. Och just det här som många är rädda för, att flytta hemifrån och är lite rädda. Jag tycker man ska inte vara det. Man har inget att förlora på att man åtminstone försöker ta steget. Har du något att tillägga, Alice? Ja, att det är aldrig för sent att börja. Mm. Ungdomarna idag, de har stora chanser som inte jag hade. Mm. Men möjligheterna finns kvar så länge man är frisk. Tack ska ni ha. Om en vecka så är vi tillbaka igen. Då ska det handla om entreprenörer, är vi väl alla. Eller är det så att en del är igångsättare, och om alla ska vara de här entreprenörerna, vilka ska i så fall bli förvaltarna? Var finns de goda idéerna? Hur tar man tillvara på kreativitet och skapande? Ja, lite grann om det ska det handla om nästa vecka. Och ni vet väl att ni kan faxa och skriva synpunkter hit till oss. Adressen, den kommer sist i programmet, även en e-mailadress. Och en litteraturlista kan ni hitta på de lokala text-tv-sidorna, sidan 144. Ha en trevlig helg. Livslångt lärande.